Förväntningar vet jag inte om jag har, för att jag är inte sådär 100% säker på mig själv på grund av åldern och att jag har haft de här hjärtinfarkterna. Men det här, jag tycker helt enkelt om allting går bara något sån här bra, så tycker jag att det blir alldeles underbart. Jag älskar alltså att komma ut i Asien. Jag vet inte vad det är. Jag kan inte förklara det. Men jag hör liksom hemma där på något sätt. Jag trivs. Nepal? Yes. So. 25 times? Beautiful. Beautiful. Do you know which mountains are which? Can you point out any? Well, no, I don't know most of them. It's more to the right-hand side, I think, one most far away there. Yeah. It's 11 o'clock. That's Mount Everest. And if you get a little bit closer, then you can see the Mount Everest. The left one is Annapurna. There? Annapurna. Annapurna on the left side. Annapurna, we are going. That's the big one. You have made this the beginning of our journey. You have made it excellent for us. Oh, we're glad to do that for you. Happy to do so for you. I heard that you're 84 years. Yes, and I said I must come this maybe last time. But I must see. How long are you staying? For the rest of the year? He cannot stay only 2 weeks, and so I go home with him and my granddaughter. I would say 6 weeks or something here, but I have had 2 heart infarcts. Yeah, and nearly died, so they don't like I am going, but I say I go, I must go. 50, 40, 30, 20, 10. Som 10-åring så fick jag de första böckerna om världen överhuvudtaget av min far, och jag var sjuk och jag kunde inte hållas lugn, så jag fick sitta med dem. Och de första kapitlerna i en av de där 3 böckerna, den första boken, det var 3 förbjudna länder: Tibet, Nepal och Bhutan. Och jag läste om hela världen, men det fastnade också. Det där, så jag kom alltid tillbaka till de 3 förbjudna länderna. Och nu är det underbart att nu har jag faktiskt fått besöka dem alla 3. I Nepal har jag varit jättemycket på grund av mina tibetanare där. Jag har följt med farmor hit till Nepal för att få uppleva Nepal och tibetanerna framförallt, som farmor har hjälpt under de senaste 30 åren. Att få se allt hon har gjort tillsammans med henne och få uppleva de ställena hon har varit på,
skolorna hon har hjälpt och träffa de tibetanerna som hon har hjälpt genom åren. Och att få träffa alla hennes vänner som hon har fått. Speciellt då Kesang och hans familj. First time I met Tiger in Chasa area, that is Solokhumbu near Mount Everest. And that very day my son was born, the very day when she came there. And we usually call you the Aino Tigerstedt son. He's 27. Aha, they are the same. Same year. Yes. Det är 27 år sedan vi möttes. Jag mötte Kesangs familj uppe i den här internatskolan som jag fick byggd. Så tiden går, Jesus ändå. 27 år, ja. Men inte hade förändrat sig så hemskt mycket här. Det är lite samma. Naturligtvis mera folk. In 1959, I was in Lhasa. My uncle was a very high Lama, abbot of Sera Monastery. And he asked to Dalai Lama that we must go out from Lhasa somewhere. And then he agreed, and my uncle has promised that he will bring some bodyguards with him for Dalai Lama's bodyguards. And altogether my uncle has brought 30 young people with guns and ammunition, everything. So we came after Dalai Lama. And then in south of Lhasa, we joined Dalai Lama there. And from there, we came together with Dalai Lama. At the border, then we sent back 30 people to Tibet to fight with Chinese. And me and my uncle, along with Dalai Lama's group, the first group, around 100 people came to India. Yeah, I have never seen it so fine. Oh, it's wonderful. Och se hur de spis vi har uppe. Jag måste titta. Det är likadan ordning uppe. Kesang och hans svåger har byggt det här. Tsongkhapa, he's the head of the Gelupa sect. Yes. And these are my gurus. This is a younger tutor. Yeah. We met in Kalampur. I know. Yes, he was sick. Yeah, that's Yeah, right. I remember it. Yes. Och där är vattenskolan och de här. I got lots of teachings, all of this. Yeah, I see. I love this. And all your colors. That is books. Yes. Där är deras böcker. See. Där är salong. Böneböcker. Jo, det är liksom här. Jo, det är allt. So one you have to find out which book you need. Then let's open this side. So. You tell your uncle. It is. I am so happy here and to be just with all you. Och det började när jag kom hem efter en sån där lång resa och hade varit i Asien förut. Och kom jag hem så frågade de här på skolan när jag mötte en gång en lärarinna att om jag inte kunde komma och hjälpa det där och underhålla eleverna, att det måste ju vara väldigt intressant när man gör en sån där resa. Så sa jag mycket impulsivt, jo att det går nog utmärkt. Och så tog jag det där och kom hem och min man tittade på mig och sa, vad hände? Så sa jag inget vidare än att jag ska hålla föredrag på skolan. Och det går inte. Jo, men det går nog bra. Nu kan du. Så sa jag aldrig gjort det. Men det gick för att
Han meddelade sen åt mig att de måste ju dra ner gardinerna och du står i mörkret så inte ser någon på dig utan vi ser på bilderna. Och så berättade jag till bilderna. Och det var så det startade allt sammans. Och så kommer de och ska sälja julkärvar åt mig. Lions, 5 karlar i en bil och en kommer in för att sälja. Och då sa jag att jag ska gå efter pengar och det sprang jag också efter pengar. Men så slog det mig att för han säger så här att det är för att hjälpa och vi ska ju hjälpa varandra. Så när jag kommer ner på övre våningen så säger jag att, hördu, att det där var väldigt bra med att hjälpa varandra. Att kan du gå ut och säga åt dem där i bilen att jag kommer att visa mina bilder om tibetanerna så kan jag få hjälp från Lionklubbarna. Nej men ser du det är bara karrar och inte har vi något kvinnfolk där och det går nog inte. Alltså sa jag ta och gå ut och fråga dem. Och det gjorde han. Och de var så förvånade så de sa jo och jag fick komma och visa. Och när jag fick lov till det så var jag runt om också i byarna. Och sen blev det där Lions så intresserade så de skrev i sin tidning om mitt arbete för den här Kälsaskolan som jag fick byggd till tibetanerna uppe på 3000 meters höjd i Nepal. Yeah. I am so happy about your house. Oh, thank you. Oh, it's beautiful. That's nice. Inside and outside. Now it's as I wanted it to be. You remember in Chalsa? Yes. You were staying. I was a manager of the handicraft center and as always in charge of the camp. Then in 1973, Aino Tigerstedt came there and I met her first. It has been very helpful that she has started kind of a boarding school. There's a hostel and they can sleep there and they can eat there and they can join the school there. And in 1976, I was transferred from there to Kathmandu, that is a Tibetan office, as a representative of His Holiness Dalai Lama in Kathmandu. And then my duty is much more bigger than Jasa, Solokhombo, because I have to look after all the Tibetan people in Nepal. There is around 15,000 people. So still I have been working with Aino Tigerstedt during that time also. And then I have resigned after 3 years from the office. And after that, I thought I must leave all my work with Aino Tigerstedt and hand over to the office along with my other duties. And then later she also asked me to work for her. And at last we approached the Dalai Lama. And she asked to his Dalai Lama that Kesang is now working with me. And she asked whether it's all right or not. And Dalai Lama said, it's all right, it's very nice. So since then we have been working together. Det här var vackert här också. Kesang, look, this is beautiful. Have you seen it before? Aha. Jag börjar säga att Kesang, om man har sett det förut, det går runt i huvudet på mig. Vad sa du att det? Om han hade sett det där förut. Ja, jo, ja. Jag trodde jag hade gryn. Again, we have to take a ticket.
Yes. Framförallt så var det ju de höga bergen. Jag älskar ju höga berg. Och sen var det det här just buddhismen och med deras kloster och lamor och allting. Det var lite sådär mystiskt. Så det var intressant alltså. Det var någonting som var utanför allt vad vi andra känner till. Och det var där det började. And this is also our Buddhist mantra. När min far dog och jag ärvde honom så gick det 6 år före jag orkade tänka på någonting. Och barnen frågade och min man också att men att vad ska du inte göra någonting, använda lite av det där, att ska du inte, nu kan du göra det. Och de visste att jag tyckte om att resa, jag har alltid tyckt om att resa, jag har rest i Norden mycket, i alla de nordiska länderna och så lite annanstans då också i Europa. Då började jag fundera på det. Eller jag funderade inte utan jag visste med samma. Men jag gick lite ännu och tänkte om jag ska komma fram med det, att det här blir omöjligt. Och så en kväll när vi satt och drack te och hade det trevligt så sa jag att ni har frågat mig vad jag ska göra och jag har tänkt resa och jag reser till Nepal. Ja men det var ju trevligt, sa de allesammans och var lyckliga över det här för att de hade unnat mig att jag skulle resa och jag hade varit ganska sorgsen och nere så de tyckte att det där skulle vara riktigt bra. Jag blev förvånad över deras reaktion. Och så fortsätter de att tala om det här Nepal. Men de sa inte Nepal, de sa Neapel. Och då tittade jag på dem och sa att hörni att Neapel är i Italien och Nepal det är i Asien. Nej, men, Gå in här. Och så... ja, jo, vi går in här, för nu går vi 17 in. Ja, Jesus, det går ju ända ner över tårna. Det går ända ner över tårna för honom. Jo, där, I think it is. Yes. Oh, you're fine. Det är första gången jag klappar en apa. Det är riktigt, han där sitter med skalet och den lilla, och nej. Nej. Oj, nu är jag här. Have you seen this behind you, Mikael? This one. Den första vuxenboken jag någonsin läste var Tjur i Tibetan, Aino som blev film här för några år sedan. Och då blev jag oerhört fascinerad av Tibet och lovade mig själv att en dag före jag dör ska stå framför Potala-palatset. Sen gick det många år utan att någonting hände på den fronten tills jag 1980 av min far fick höra talas om Aino och hennes arbete. Aino är nämligen gift, eller var gift med min fars bästa vän som barn. Och då ringde jag henne och bad henne berätta lite om detta. Det resulterade i att jag kort därefter åkte upp till Rånäset, träffade henne och
såg en massa bilder som jag hade tagit där nere och hörde henne berätta om tibetanernas situation. Och där uppe på stående fot beslöt vi att jag åker med henne nästa gång hon ska åka ner till Nepal och Indien. Ja, på den vägen är det. Jag har sedan dess hjälpt till i stiftelsen, kanske främst med ekonomi då. No, she is not here. Hon brukar visa sig i ett fönster ibland. Alltså det brukar hon göra. Den heliga gudinnan. Hon är bara en liten flicka alltså. Lite svårt med andningen. Det bara sitta lite så går det om. Det börjar nu. Det sang han är betänksam. Yeah. You think too lot about what I can and not can. Walk. No, yes, you can. I can. Yes. Yes, then I can. The song is saying I can and then I can. To Pokhara area especially, there's one group, Kamba peoples. So those groups, they need help very badly because there are many people, and in the beginning they have got some handicraft centers here and there in Kathmandu as well as in Pokhara. But some years before the handicraft center, they had to close down because there's no market. So now they are really in a very difficult position. So they need help very much. So she's trying to help them. She's going to concentrate on Pokhara area, that is especially for the Kamba peoples. Jag älskar det. Ja. Jag älskar det. Sätta på morgonen när man går förrän solen har gått och här kan bara lysa. It's good, it's such a good day. Oj, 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 där är allt, hela. Aj. Alla saker. Morgongymnastik, mitt på dagen. Nej. Du förstår att jag älskar berg. Aj. Men jag skulle inte vilja stå på toppen. Well, I mean, I suppose it doesn't matter. Tomorrow or day after tomorrow? Do you mean, now I know. It was Kamba soldiers or something. It was all men. Yeah. That camp, I mean, there I... It's near here. Jag ska ut nu då på sånt där. Then it is 3 camps I visit. Yeah. Tashiling and carpet working, and then Helitar to touch. You want to go to Tashiling? It's far away. I want to go to Tashiling. How are you? Thank you. This is Tiger, right? This is Tiger. This is Tiger. Yes. Yeah. But an old, very old Tiger. No, still very healthy. Yeah. I'm so happy. And you look happy also. Yes. När jag var där ute och kom hem och jag visade bilder och de frågade hur är det och hur trivs jag med den så säger jag att det är så att när jag kommer hem så jag är genast ett stycke bättre människa. Ett stycke bättre människa helt och hållet.
Men efter några månader så är man som man var förut, tyvärr. Så glömmer man allt det viktiga och fina i människolivet. Man glömmer. Man lever som vi brukar här och vi är ganska bortskämda och förstörda på många sätt. Och vi glömmer att vara det som jag kallar för verkliga människor. Vi glömmer att tänka på varandra. I began all my work in nearly 30 years. It was here I got the idea to do something. De 4 sista åren så har jag inte hållit på för att jag har varit sjuk själv och så. Men det där, jag är ändå, jag bildade när jag blev 70 en stiftelse och det gjorde jag för tibetansk flyktinghjälp. Och det var till skolor och utbildning. Och det var då på det sättet sen också under den tiden som jag hade fått internatskolan byggd och fått pengar till den. Men då stod jag där och stirrade för att de tackade och de var lyckliga för internatskolan för den byggdes för ungefär 70 elever men jag tror det har aldrig varit mer än högst 60. Men i varje fall så när den var färdigbyggd så firade vi ju det och sen när jag ska säga adjö och därifrån så säger de att det här Tigerstedt att det har inte blivit av och det har inte alls talats om det. Men jag de trodde visst att jag hade tänkt på det. Att vem ska betala driften? Den årliga driften för skolan och maten och lärarna och allt. Där stod jag. Jag har över 20 år minst. Jag har hållit på med det här nu i ungefär 30 år. Över 20 år har jag betalat hela driften för den där skolan. Och så det gör jag inte mer om. För det är Snow Lion Foundation som betalar nu i Kathmandu. Men det här, några lärare hjälper jag för de har så dålig lön. Så där har jag hjälpt så för när de har familjer och så vill de inte klara sig riktigt. Så jag betalar några lärare också fortsättningsvis. Jag fick ihop 6 miljoner under de här åren bara på att berätta och visa diabilder. När jag inte mer kunde resa så mycket ut så har jag satt de pengar som har blivit över och inte använda ännu. Det är 2 miljoner. Den har jag satt på stiftelsen. För att kunna utbilda, det behövs unga människor som 16-17-åringar går ut skolan. Så den här internatskolan och går ut sina skolor. Sen är det slut. De får någon som det där blir fadder till dem och betalar. Men att det där att i allmänhet tänker ingen på att de ska kunna få utbildning också. Och det är det jag har gett mig in i då när jag fyllde 70. Att de får utbildning för de har 2 miljoner. Och det är på det sättet att de har förräntat sig. De då står i fondpapper och de har förräntat sig så att det finns lite drygt 2 miljoner ännu fast vi har skickat ut. Så vi har vi har 8 stycken som studerar nu, men vi räknar med att vi ska kunna få 10 stycken som studerar. Och det är då till lärare, till jurister, till läkare, till snickare, konstnärer, allting vad de vill. Och det så studerar de ute i Indien. De studerar på universitet i Indien. Sen dessutom så är väldigt viktigt med det här, då skrattar folk när jag säger att det här projektet, det här Tibetan-projektet, det är inte
bara för skolor och utbildning överhuvudtaget. Men det är ett önskeprojekt och då skrattar jag. Och så säger jag, jo, det är därför ett önskeprojekt för att varje krona ni ger åt mig, inte ens en 10-öring går till administration. Alla föreningar har administration. Men jag är helt alene om det. Jag får in pengarna och jag sätter dem genast på banken, ögonblickligen. Mina resor och skriverier och det här frimärken, allting betalar jag själv. You asked me how I am, but you look fine. Yes. So I am in some way saying goodbye to all of you, but I have a son, a grandson that is 27. And he is very interested and was once out with me here also. And I think and here is a sister also, from a sister to my grandson. And I hope that some of this young will continue and that young there. Yes. I'm not that young anymore. I used to be once. Yeah, but I hope so. Yeah. Because I am 84 in next month. So I want to live to 90, I hope. But I am not sure at all. But now I am healthy, but I am so much tired always. And I hate it because it is not real me when I am tired. But I want to do whatever I can for my Tibetans. Yeah. So we too. And from personally myself, I remember too much you. Of course, our Tibetan society in here, and particularly our school, remembers you and pray to the God for your good health and long life. This is on behalf of them, and also not only from the mouth, but with the core of my heart. I was very much appreciated by supporting her financially and physically, mentally, so it was very much fruitful. So she was very much glad and very happy. Again she says that whatever I have spent in this settlement is hand to mouth, very fruitful. The two settlements are resettled here in 1960 when we came from Tibet as a refugee. But two settlements, one of these Penjoling Tibetan refugee settlement and the second Chambaling Tibetan refugee settlement. These two settlement peoples are settled as a Tibetan guerrilla organization in Mustan, the border of Tibet and Nepal, since 1960 to 1974. Since that, there's the political changes or separation from the Chinese government to Nepal government, so we have to settle down from Mustan to Pokhara Valley. So we resettle here and we just try to live our life as others.
want to thank you from my heart and from my soul. I want to thank you. I have no words enough, but I take only some words and thank you because you are really in heart and soul my Tibetan people. You have always been it, and I hope that you will be a free and happy people. Thank you so much for a wonderful evening. Det är ju det att man hinner inte fundera sen när det händer, då händer det. Då är det bara färdigt. Så det är ingenting att sitta och vara rädd för, man kan inte göra någonting. Men att jag fattar inte hur vi kan köra dagligen på sånt här. Det är mig överallt och jag väntar bara på det stora band när man kommer emot fram. One Dalai Lama was in Missouri in UP, and they have intended to move Dalai Lama from Missouri to Dharamsala. Then he sent a minister of his ministry to Dharamsala just to have a look. How does it look like in Dharamsala? Then he came back to Missouri and he said, oh, Dharamsala's water is much more better than the milk of the Missouri. He told to Dalai Lama. Jag har gjort ett oimdåligt intryck på Dalai Lama för att jag stod med foten på hans bara fot med min sko och klack. Så det var ett otroligt intryck, det behöver man säkert aldrig. Jag hade glänsta i ögonen, han skrattade inte, det glänsta i ögonen. Det var mitt första det där intryck jag gjorde på honom, min första audiens. Och sen den här en senare, det var min danska väninna då hon kom tidigare hem. Och så var jag där och fick min audiens hos honom och han hade då en lång, mycket stilig tibetan med mycket fin, han var en aristokrat. Så det är inte många, men det var. Och då sitter han med där och jag kände honom från förut, men han var mycket högtidlig. Och då säger Dalai Lama åt mig och var glad att jag kom och önskade mig välkommen. Och så säger han att har ni det här, var har ni er vän? Så sa jag att jag tänkte att hur vet han att jag har varit min väninna, men jag tror kan han veta det. Så sa jag att det där att hon har, att inte har jag, sa jag så här bara. Jag sa inte att hon inte har rest, jag sa bara att jag har. Ja men er vän, då blev han lite otålig att han inte, ja så sa jag, jo det har jag visst. Och så tog jag min handväska och tog handen ner och så tog jag upp Pelle. Ja, säger han sen, att jag menar just Pelle. Den har jag fått av min far för en 40 år sedan. Och den börjar vara ganska sliten och smutsig nu. Men den är alltid med och när jag håller föredrag sitter den på bordet. Och så den där fina mannen som satt där. Hans min och Dalai Lama har en underbar humor. Han höll på att dö utan skratt på Dalai Lama. Och jag hade gett en liten vit sån här nalle, kritvit, för den måste ju vara fin. You were so kind that you told me, now we go outside in the sunshine in the garden, because you will get a good picture of me when I asked for it. And I got a picture, but you looked just som en spöke, vad är det? Like a ghost. You looked as a ghost, because I did not remember the light and everything, so everything went wrong. But the worst was,
I should not turn my back to you. And when you went, and then we came to the door, and I was in a hurry, and the old monk, he turned his back and went out. Then I came and remembered in the door, and you were staying there, and it said to me, please go out. Then I thought, then I turned my back that I cannot, and I stepped back and on your feet with my high shoes. In spite of my little cold and coughing, I'm very, very happy because of meeting with my old friend, Tibetan supporter, and very, very special old lady, Swedish lady. Now, since we know each other, I think more than almost 30 years, I think. Yes, I think. So, so our friendship, firstly, of course, she really worked hard, raised fund to help Tibetan children, their education mainly. And then secondly, whenever I met her, she always showed me genuine human warm feeling. Oh, very much. So, so therefore, the last few decades of our relationship is something I think, genuine, typical sort of, I think, human friendship. So that friendship, once we Tibetan usually believe, once we know each other, that friendship will remain till our last day. So I'm very, very happy to see here once more. And then, of course, in 60s and 70s, since then you see she involved helping Tibetan children, especially. So they, as I think the refugee in early 60s, that kind of situation now she changed. But still, regarding education for young children, every year number of children growing, and so therefore the help for Tibetan children's education still we need. Yes. Therefore, they all her friends and helper, please support continuously. It's very, very helpful to us. And then, of course, just I mentioned to her, my old friend, that this our struggle is a struggle for a nation. A nation, an old nation with its unique cultural heritage. So you see, we are fighting to gain our basic right. So therefore, the generation change. Even within the last 30, 40 years, you see some generations, when she first came to Dharamsala, now the one generation at that time, now almost now, I mean among the exile government sort of officials, the older people, now they're almost gone. Now the new generation, now you see carrying their work. So therefore, it is sort of the struggle for a nation. So therefore, they help for the future generations. I always believe past is past, future is very, very, very open. So anyway, the future is our own hand. So we can make different shape of future. We can't do past. So in order to make good shape, or in order to make better future, the preparation at present for future is extremely important. For that, education, training is the key factor. So
Therefore, I would like to express my deep appreciation to all those concerned people who are helping us through my old lady supporters. Thank you, thank you. Keep in your house, yes, in your room. Always, always. I can never forget. This is, I think, made in Taiwan, yeah. But very beautiful. It's very beautiful, very. So keep this to the yard. For me? Yes. Both The of them? Oh, oh, fine. Oh no, no. And keep your room. Yes, thank you. Now you wait, Your Holiness. Thank you a lot. Thank you a lot. I will never forget. Never. Trust me.